Men jag tycker också att det går vansinnigt tungt idag. Hallå från grön. Vill ni att vi ger oss in? Ska vi testa att stänga huven om inte det kommer någon ändring på det? Jag basade på lite nu, jag har inte vågat. Vi skulle ge attacken, men de försvann här för oss. Upp till 1,1. Vi ser att det är strid här, vår klockan. Ja, vänster. Lights on. Klockan där nu, kom igen, ta han. Vi smiter bara förbi här. Ja. Oj, nu svänger han mot oss också. Han inte ser oss. Då bryter jag vänster om han. Gannus öppnar väl eld strax. Ja, kanske vi som får en kille. Blå för röd. Vilka flygplan styr på din stimme? Blå är strid. Med jakt. Oj, det vart en jävla... Kalla mig lik här. Vi håller ihop här alltså. Coolt att vara mitt i striden nu. Nu passerar vi shoot-off här, va? Kom in en in nio där. Ja. Jag ska bara vika på nosen så jag ser vart järnvägen är. Jag skjuter min gun nu. Ja, jag hör det. Men din gun har inte skjutit den. Ja, men jag har satt den på long range. Och fire it with. Ja, 1 och 9. Ja. Jag kan göra det en gång till. Right. Ja. Mitt i slagsmålet här. Nu har jag fått upp farten lite igen och temperaturen är under kontroll. Ja. Och nu skjuter min också. Ja. Ska vi dyka och gå på lägsta eller? Ja. Svänger höger här, järnvägen. Ja. Nej, det är bara en väg, det är inte järnvägen. Bekräfta järnvägen till vänster, va? Nära. Nej, det är väl en väg där, va? Järnvägen är väl den som går nästa väg ytterligare där. Ja, jag tror vi fortsätter bara rakt fram på den här kursen. Röd är ovanför Suttov nu i strid med ME 110.